Här är blow dry och det är, nu kommer jag använda ett lite gammaldags ord här, men det är som en klassisk läggningsvätska som är värmeaktiverad. Man har den alltså i ett fuktigt hår innan man ska föna håret eller rulla det på spolar eller vad man nu ska göra, och sen så använder man värme för att aktivera de här polymererna i sprayen som skapar stadga. Den innehåller kraftfulla antioxidanter, vegetabiliskt protein och kollagen som stärker upp hårstrået och skyddar hårstrået. Solrosextrakt, vindruvskärnsextrakt som är färgbevarande och också har inbyggda värmeskydd. Och det som jag kanske är mest förtjust i är att den har ett extrakt från vit tryffel som ger håret en fantastisk glans. Det gör också att använder man den här när man fönar håret så får man den här bouncen. Det håller ju så länge. Och det förlänger ju förningen med 2-3 dagar.